är Gamla Uppsala. Nu är du inzoomad i all din skönhet. Så, jag skulle gärna vilja låna en toalett någonstans. Kanske gå där inne och se. Ja. Har vi inga buskar precis som ger kissskydd? Och nu, utan löv är ju allt väldigt inne. Väldigt intressant byggnad. Det här är Gamla Uppsala museet. Ja, den är ny faktiskt. Det museet. Ja.